Hej igen! Nu över till en annan debatt som är het och som har väckt känslor. Och den är sammanfattad på många sätt i Ebba Witt-Brattströms nya bok. Det handlar nämligen om kulturmannen. Jag träffade Ebba Witt-Brattström tidigare. Här i intervjun jag går belönades hon med Expressens Björn Nilssons pris för god kulturjournalistik och jag ska läsa en del av motiveringen och det är så här jag citerar uppkäftig och rakryggad går hon med kulturarvet som en fackla i det patriarkala mörkret och hon är också i den här motiveringen kallas bildad och eh, Ja, allt möjligt fint. Brillant, vad bra du får säga det. Välkommen hit. Tack. Ja, och gratulerar. Ja, det, är, ja. det är stort alltså. Du är professor i nordisk litteratur och så får du ett kulturpris. Är det bra? Ja, ett kulturjournalistiskt pris. Mm. Det är nog extra bra det. Mm. För att det vanliga med professorer är ju att de egentligen bara skriver för de närmast sörjande i det akademiska systemet. Men det har ju jag aldrig kunnat göra. Utan Jag har ju alltid velat som föra ut min forskning, eller min, mm. mitt enorma engagemang för mm. litteratur och klassiker. Och... Och alldeles Nyligen startade du en av de intressantaste debatterna på mm. kultursidorna. Eh, och det är ju också så att Din bok som nu kommer i dagarna, Kulturmannen, och andra texter eh, hänger ihop med den här debatten. Och... Men, men Får jag bara ja. återigen komma in här och säga att det, det var faktiskt inte jag som startade debatten Nej. utan det var Åsa Bäckman, kritikchefen på Dagens Nyheter som gjorde det, det började för... 2014. Hon myntade det här begreppet i den här kontexten och menade ja, att ja. kulturmannen nog var på utdöende lite grann. Ja. Nej, sa du. Sa jag och en massa framförallt yngre mm. skribenter mm. som kastas in i debatten så att det, var, det blev verkligen en stor fråga redan mm. då. Så kanske jag lite blåste liv i den. För de som inte hängde med i den här debatten hur skulle du kort själv referera? För det blev ju äldre ja, på bra Det blev väldigt bra så um, man, man kanske måste säga att, definiera kulturmannen ja, det är ju på olika sätt man kan göra det. Just precis. Um, det är ju så här att uh, det är svårt att säga att någon precis är kulturmannen, även om det är ganska lätt att peka på de som har funnits tidigare så där jag menar Strindberg eller um, Carl Larsson eller sån, alltså Ingmar Bergman. Mm. Då vet folk. Toab, Evert mm. Toab. Men egentligen så handlar det om... Att de, de, är liksom, de är representanter för, och de finns fortfarande i levande varianter för ett sätt att se på kultur som att det är den högsta kulturen alltid ändå är är männens mm. verk, eller konst eller filmer. och så vidare. Att Det är viktigare, det är allmänmänskligt. Och sen så, det kvinnor gör det är alltid en liten särvariant av mm. den här arten människa som, som inte männen behöver bry sig om. Så att Det är egentligen ett konstant undervärderande. Du tillskrev du kulturmannen en del egenskaper. Ja, sexism är det ju. Och är Lite mansgrisaktigt beteende. Mm, inte så lite litterär pedofili, sa <laughs> du. Bland annat ja, det också. Var det, ja. Jo, just det. Nej, jag ställde bara frågan vilken funktion har 13-åriga flickor För De finns i ganska många kulturmäns alster. Vad, vad kan de ha för funktion? för upprätthållandet av den här upprätthållandet Genikulten, mm. författaren, den manliga författaren som störst, bäst och så vidare. Alltså, det är lite slatan över det här. Du eh, nämnde nu män kulturmän som eh, tillhörde, tillhör kanske med mer en svunnen tid. Eh, det finns ju de som lever. och En av dem som du bland annat talade om som en som håller på med litterär pedofili Ja, Det är ju ett litterärt tema. Ja, det, är temat. Är det är viktigt att säga? Ja. Jag har inte anklagat någon Nej. för att vara pedofil. Utan eller... handlar Det handlar handlar om Nej. vad de skriver. Ja. om. Vi ska lyssna på en intervju som jag gjorde med en av dem, nämligen Stig Larsson. Oh. En upphöjd författare och en av dem som brukar petas ut, pekas ut i den här debatten som en kulturman. Så här sa han just om unga flickor och varför han tyckte speciellt mycket om dem. Det blir ju så när man slickar en tjej. Liksom, att, Alltså, tjejens pH-värde i vagina eh, förändras ju drastiskt fem år efter hon har kommit i, i puberteten. Eh, och det är det som gör att, eh, att tjejer smakar syrligare va? och också har lättare att inte få klamydia eller könssjukdomar. Mm. Ja, Oj. jag tappade lite grann Oj. fattningen där, men, men det är ju det han skriver om, och här skulle han förklara sig. Jag bara försökte tänka, finns det någon kvinna, tror du, som skulle, kvinnlig författare, som skulle ta upp det, eller, eller sitta så och prata om det på det sättet? Nej, nej, det kan jag, inte, det kan jag överhuvudtaget inte tänka mig. Det är ju ofattbart öh, kränkande. Eh, det är riktigt hemskt. Faktiskt. Det, där, det, där, det där har jag inte sett och inte hört. på det viset. Mm. Är Stieg Larsson en skulle du säga, god författare? Ja, det är för han. Han många... är ju en, författare, en en av de här kultförfattarna mm. för eh, yngre generationer. manliga mm. författare. Så Han har ju inte en stor publik. Det får man ju då vara glad över. Mm. i det här sammanhanget. Men han har stor inverkan på den senaste litteraturen. Karl Ove exempelvis sätter honom på piedestal. Det anses ju vara så fint att litteraturen ska syssla med det onda och i det onda ligger just såna här riktigt tabubelagda områden. som pedofili. Men man måste ju fråga sig den här flickan, nu som här får vara exempel, Eller flickorna, hur känner de sig? Det det är bara jag efter. ute varför frågar ingen hur känner sig flickan som blir utnyttjad? Mm. Det är den där rösten som, jag, som fattas. Men i din analys av kulturmannen, och du tar ju också upp Knausgård som ett exempel, så är det ju också så att utan kvinnors beundran mm. och tassande runt de här männen så skulle mm. de inte ha en sån upphöjd status. Du tar ju Knausgård som ett exempel där. Ja, jag talar ju om kulturen som en dysfunktionell kärnfamilj faktiskt där döttrarna lärs upp i det här att tassa runt pappan. och Så småningom kommer de att tassa runt kulturpappan. Det är väldigt destruktivt. Det det gör att det fortsätter den här Övervärderingen av vad män presterar och undervärderingen av vad kvinnor presterar Det fortsätter ju evigheter ända ner i lönebeskeden och pensionsbeskeden. Och mm. det är så, jag menar, kultur är så symboliskt tungt. Mm. på något sätt. Om vi, om vi fortsätter att hosa de här männen och förser dem med pigga, yngre bisitterskor. Det, sett på tv, de finns där hela tiden. Gjorde du det... själv det eh, i ditt det. äktenskap? Som du, du, skild, från Englund, var du en som tassade runt honom, som ju ofta beskrivs också som en kulturman? Nej, jag tassade inte runt honom. på Nej. Det sättet. det för Många kvinnor måste ju titta tror jag, på sitt eget beteende. Varför har man gjort det? Är det en pappa mm. det handlar om? Mm. eller vad beror det på? Det beror ju på att dessa roller finns inskrivna också i kulturen. Och att, eh, kvinnliga producenter, kanalchefer, programledare fortsätter ju på det här sättet. Man går ju in på de, i de roller som finns. Det är det mm. vi måste på något sätt göra upp med. Och då är ju min idé med den här boken, också att den på något sätt ska lite vara en handbok fast det låter så tråkigt, mm. i att, eh, att se den tradition vi har av starka briljanta kulturkvinnor så att säga jämte kulturmamman och att de alltid faktiskt har pratat med varandra mm. genom epokerna. och Det blir så otroligt mycket roligare mm. om man tänker sig att man kan ta en bok av en kvinna ena dag och en bok av en man andra dagen, och så, så, på något sätt så sätts mm. de i samband. med varandra. Vi håller, vi har en monokultur mm. där kvinnor läser kvinnor, men män läser bara män. Kvinnor läser både män och kvinnor har... och är helbildade till skillnad från den här halvbildningen. Mm. Det är den jag tycker att vi ska gå till storms emot. Genom din detta man Sängdahl, eh, så fick du också en inblick på ett annat sätt kanske i Svenska Akademin som du ju många gånger har kritiserat. och Du blev väldigt förskräckt när han blev så förtjust i att bli invald. Där. Vad är det du är kritisk till? Ja, jag blir helt. Jag, jag, kan min, det, jag kan minnas det som om det var igår. Jag blev helt ställd. Jag hade inte kunnat tänka så illa om honom. Att det var det här han drömde om. Det var helt förskräckligt. Vad är det som är så förskräckligt för dem som inte har samma insyn som du? Ja, men detta att man tackar ja till att komma in någonstans där man sitter. Till man bär sig ut med fötterna för är, är för mig djupt odemokratiskt helt enkelt. Det är ett feodalt system. Och sen så är det ju att de... Det, är, det finns inget annat kulturliv än det svenska. Det är bara i Sverige. Det finns den här typen av maktinstitution som delar ut vad kan det vara? 17 miljoner om året, 80 priser och dessutom under bordet till kompisar eller sånas behövande. Jag förstår inte överhuvudtaget vad det ska vara bra för. Det är nästan som en camorra som, som avlönar människor Nej. som sen ska, tycka att då, som sen ska liksom ösa beröm över den här lilla, lilla gruppen av människor som också ska bara träffa varandra. egentligen i, till de dör. Kan du tänka dig något tråkigare? Men samtidigt är det en institution med väldigt lite insyn och väldigt mycket makt ja. mm. när det gäller litteraturvärlden mm. och mm. den kulturella världen. Ja. Och du har ju bidragit på olika sätt och hjälpt till för att få in... I kvinnor och den kvinnolitterära mm. traditionen, ja, det har jag. Jag har skuggskrivit och jag har Skugg, sig hur då skuggskrivit? Eh, exempelvis eh, den fantastiska klassikern av Elin Wägner. Eh, deras klassikerserie ska alltid introdu så att säga, presenteras. Introduktionen ska alltid skrivas av en ledamot. Och därför har de ju, alltså, pff, nästan bara män i den där för De är inte intresserade av kvinnor. De, de är verkligen halvbildade. som bäst skulle jag säga. Så att då tycker jag penskraftet är en av de, det är en sån här bok som man ska sätta henne på alla både tjejer och killar i skolan, för där får vi vår egen suffragetthistoria. Mm. Men du skuggskrev så att Horace Sängdahl satte sitt namn på den text? som mm. du hade skrivit. Menar du så? Mm. Mm. Ja, eftersom jag är specialist på, mm. på just... Du, du, Delen det kommer ur det lite små grejer som man studsar till pengar Jaha. under bordet. Sa du. Ja, de, de redovisar De behöver ju inte redovisa någonting. De är ju liksom en, en sån institution. Så att De ger också en del understöd mm. till, som de inte har på hemsidan eller läser upp på högtidssammanträdet. Ja. Mm. så så jag pengar. Mm. Som går till författare, menar du? Eller projekt, ja, och De har ju också priser för kulturjournalister så de ska vara snälla mot dem. Mm. Så men det är ju inget olagligt till... utan det är bara till... sånt som inte redovisas. Nej, nej, det är inget olagligt. I det, i just det är inget olagligt. Men, men du, det jag undrar över är ju. Eh... Det är korrumperande bara, menar mm -hmm. jag. Ja. För det blir. Det blir ju ännu större hånsande av den här fantastiska Vilket... marknadsföringsinstitutionen, som det är, är för en viss mm. typ då, av ledamöter. Det finns ingen på, annanstans. Har du exempel på kulturjournalister som har fått det här? Ja, det har jag nog om jag tänker efter. Men inte, Det finns mm. ingen anledning. tycker Jag att, Nej. Eh, Jag kan ju inte förutsätta att de blir köpta. Nej. Det kan man ju inte veta. Och de är det ju finns många också. som inte bryr sig. Nej. på det sättet. Men det finns alltid en risk. Mm. Du, jag tänker också på, eh, du, är, du har ju ett, språket som ditt vapen. I debatten så är du så välformulerad. Och du är liksom en viktig röst för många, inte minst många kvinnor. Men även män vet jag som mm. uppskattar din penna. Eh, det är också så att du kommer, förutom den här boken, med en bok som är en skönlitterär bok för första gången. Och det är en så kallad punktroman har du berättat för mig som är en norsk tittar på en, bar, en bok som är sa hon, sa han, är det som man ska säga. Ja, alltså det är egentligen en genre som han, där, där det är ett tema. Man mm. använder det för, kan man säga, diktsamlingar med ett tema. Mm. Och så det, någonting sånt där, men vet du, det är ju hemligt. Det, det är ju hemligt, men du har ändå sipprat ut en del och att du har hämtat från ditt liv och tidigare äktenskap mycket av det här. Stoffet? Inspirationen. Jag har bara gjort vad andra författare gör. Mina inspiratörer är Knausgård, August Strindberg, Märta Tickanen. Det är ju så att författare alltid eh, hämtar inspiration ur sina liv och, och även använder det som ett litterärt material. Och det, ju, blir ju ännu vanligare. det har ju blivit ännu vanligare i vår tid, så det är egentligen en utvidgning av... Eh, en litteraturen som går åt det hållet, som fanns på 70-talet mm. även. Men som sagt, Strindberg gjorde det med en försvarstal. Och, och, och nu åren, gör du det. och, och vidare. Vidare. Dödsdansen. Mm. Som ju handlade bland annat om hans äktenskap och förhållande till kvinnor. Och nu gjorde du samma sak kan man misstänka, fast det är hemligt. Varför var det här viktigt för dig? Du sökte sin form och det blev den här formen. Och, eh, jag Skriver jag inte så dör jag, har jag för mig att du har sagt. I eh, den här fantastiska boken Genier av Moa Gammel, mm. där du också är med mm. eh, så, säger, så intervjuas Märta än och så får hon frågan då varför hon skrev Århundradets mm. kärlekssaga. Och då säger hon att eh, om jag inte får ge min version så dör jag. Så kände jag. Mm. Och Det kan man göra. faktiskt. Mm. Det blir en upprättelse för dig, låter det som. Den fantastiska Åsa Bäckman som har den här magiska förmågan att sätta saker på formel säger ju att det kommer en ny våg. Hon skrev att det kommer en ny våg av upprättelselitteratur litteratur. tycker jag. Mm. väldigt bra. Mm. Så håll utkik. Jag håller utkik och du är välkommen tillbaka och berätta om vad den här som förväntas bli någon slags bomb, den här skönlitterära debuten, vad den ska handla om. Eh, än en gång, stort grattis till det här mm. fina priset. Och, eh, som sagt Vi håller utkik. Tack. Tack.